Han fick namnet världens snyggaste brottsling och det efter att polisens bild på honom blivit viral. Och idag äger Jeremy Meeks lyxbilar för miljoner och är dessutom gift sedan 8 år tillbaka med Melissa. Men nu tycks han ha andra tankar. Han har nämligen fångats på bild när han hånglar med miljardären Sir Philip Greens dotter Chloe.